dags för programpunkt nummer två då här under Kulturforum. Vi har ju fått höra Lewen prata om postkolonialism och björnar som behöver väckas. Och även den mentala kolonisering som kanske många av oss upplever på lite olika vis. Titeln på den här föreläsningen, det är Framtida strategier i svensk kulturliv. Och jag vill välkomna då Maria Fredriksson. Tack. Och Araya Girmay-Sepatu till Kulturforum. Mycket. Välkomna. Maria, du är lärare i engelska, i bild och svenska som andraspråk. Och du kämpar ju ganska bra på med att belysa rasismen. Och specifikt då kanske också väldigt mycket hur östasiater framställs i media. Det stämmer. Och Araya, du är ju konst- och kulturvetare. Du är en av grundarna bakom fikarörelsen Black Coffee, antirasistisk, feministisk, afrikansk-svensk organisation. Och du föreläser om bland annat antisvart bildspråk. Vissa kan tro det, men det är antisvart bildspråk jag föreläser om. Ska vi börja då med det som vi behöver fokusera lite grann på först. Vad är då representation och representation inom konst- och kulturlivet och varför behövs det tror ni? Vad är det för det första, Maria? För mig är representation frågan om vem som får synas men framförallt i vilka sammanhang man får synas. Kan du ge ett exempel på det? Där du känt att representation finns eller inte finns? Det kan ju till exempel vara på en skola. Jag jobbar ju på en folkhögskola där det finns både stora andel majoritetssvenskar men även deltagare som läser SFI-liknande kurser. Och vi jobbar väldigt medvetet ändå med de här frågorna. Det är en feministisk skola, en uttalat feministisk skola. Men fortfarande så får vi ju kämpa med det här. När får deltagarna synas? Vilka deltagare syns i vilka sammanhang? Och vi försöker att inte gå i den här fällan där exempelvis minoritetssvenskar, icke-vita, får synas i under liksom, tematiska situationer. När det handlar om mat, när det handlar om dans, när det handlar om musik, när det handlar om kläder. För då blir den här representationen, då blir det ett exkluderande, ett annangörande i sig. Även om intentionerna naturligtvis är goda. Upplever du att det är samma sak, samma definition ungefär av representation i den världen du agerar i? Ja, alltså jag brukar dela upp representationsbegrepp används ju så himla mycket idag. Så i min föreläsning börjar jag faktiskt med begreppet representation och dela upp det i icke-representation, appropriering, stereotyp och så normal representation och liksom försöka placera olika typer av representation under de här liksom facken där ja, men icke-representation det är, om vi talar om bilder på afrikansk-svenska eller svarta så är det där vi inte överhuvudtaget finns med i narrativet eller gestaltningen och så. Appropriering är ju det som har blivit ganska populärt ett begrepp idag men det är där liksom där vi inte finns med men finns med som tecken kan man säga lite förenklat. Stereotyp känner vi till när vi liksom ingår i en, när man använder sig av bildtraditioner liksom och förenklat och onyanserat när vi kriminella, fattiga, när vi har problem och så vidare är svältande eller hjälpsökande och så normal så att säga om det nu finns någon representation och då det är liksom bara en karaktär är svart får bara vara en människa utan att det är liksom förenklat på något sätt. Så brukar jag tala. Så, men vad var frågan? Att det finns en viss problembild i Sverige? Ja, absolut. Det skulle jag vilja säga. När det gäller bilder och gestaltning av afrikansk-svenska eller svarta så är det ju definitivt. För det första existerar vi inte så ofta. Framförallt när det gäller liksom, i representation när det gäller svensk kontext. Men när vi gör det är det stereotyper. Och på senare tid har vi ju varit väldigt mycket diskussion kring liksom bilder, representation och gestaltning av svarta. Och då har det framförallt varit barnlitteraturen ju, där vi har liksom Pippi, Barnen Hedenhös, Jan Löfs illustrationer, Lilla Hjärtat, Pernilla Stahlfeldts Färgerna, vi har filmer i Ruben Östlunds Play. Reklambranschen är ju liksom en hel uppsjö i den samtida reklam, ja, visuella kulturen. Men ja, stereotyper framförallt
Och dessutom väldigt synliga i just det vi ska prata om. Bildkonst och visuell kultur. Kan du ge några exempel där du har reagerat väldigt mycket, Maria? Ja, det kanske är dags för min lilla presentation. Yeah. Jo, jag har väl kanske framförallt koncentrerat mig på att titta på det här med hur rasismen mot just östasiater kan se ut. Och jag har kallat det här lilla saken för reproduktion av stereotyp representation. Och det är så här som jag uppfattar att människor som ser ut ungefär som jag brukar synas. Från sukiyaki via adoptivpäron till Sean Banan. Ni kommer nog ganska snart att få se vad jag menar med det. Så vi trycker och vi ser vad som kommer. Ja, och det här är autentiska reaktioner under Kina-puffsdebatten. Patrik Lundgren, Lundberg, förlåt. Han, kronikören som skriver för Aftonbladet bland annat, han lyfte för några år sedan frågan kring Kina-puffarna. Den här lilla kinesiska figuren som figurerar på det här chokladgodiset. Och i samband med den diskussionen som uppstod kring just det här, det var egentligen bara en symbol för en hel diskussion. Men i kommentarsfälten i sociala medier så var stämningen minst sagt hetsk. Och min goda vän och fellow yellow, Lisa Ulim Sjöblom, som är serietecknare och som var den som skulle varit här idag. Hon satte då samman den här gulingbingo med autentiska reaktioner från kommentarsfälten. Och nu är det ju lite för litet att se. Kan du ge några exempel vad det står där? Ja, men det är väl ingen som tycker illa om kineser. Kineser är ju jättesöta. Så, varför blir du så upprörd? Du är väl inte kines, du är korean. Sen kommer det, jag ser inte heller, nu får jag erkänna, och det var en stund sedan som jag läste igenom det ordentligt. Det är inte så kul att läsa sånt här heller när man ser ut som jag. Men det är väldigt förutsägbara saker som sägs om och om. Ja, men alltså, kan inte fokusera på riktig rasism istället? Herregud. Och hade ni inte fått komma hit så hade ni ju inte haft några iPads att sitta och gnälla på. Ungefär. Så att det avfärdande, det är anklagelse för att man... brukar säga av offermentalitet, att man att man är tramsig, otacksam, barnslig. För som sagt, det är väl ingen som hatar kineser. Ja, det här är ytterligare några illustrationer ur Lisas ganska nyutkomna seriealbum Palimpsest, där de skriver just om adoption som en kolonial praktik bland annat. Men det här är någonting som man ju ofta får höra. Du skulle vara stolt över ditt ursprung. Och vi har pratat ganska mycket, hon och jag, om att det kan vara lite svårt att vara stolt över sitt utseende. Därför att det är ungefär så här och det har sett ut genom vår uppväxt. Vi är bägge födda på 70-talet. Ching Chong, det är från en film med Pippi Långstrump som visas ganska så ofta fortfarande, återkommande på Barnkanalen och SVT. Och sen tecknade Lisa den här Not All Pairs i samband med debatten kring Nile Citys koreanska adoptivpäron sketch, som brukar repriseras ett visst datum i slutet av maj, tror jag att det är, för att det datumet spelar viss roll i just den sketchen. Ja, och det här var någonting som jag själv tecknade ihop då i samband med den debatten. Och där det ska jag inte serietecknare, det så att jag inte gjort det så korrekt kanske. Men den översta bruna där framför tvn, så är det just de här adoptivpäronen, den sketchen. Och det var så jag upplevde. Jag satt och tittade med mina vita vänner när jag växte upp utanför Borås. Och skrattade väldigt tveksamt. Men man måste visa att man har självdistans. Så, och det är väl klart att det är populärt att jag kan skratta åt mig själv. Och sen så, alltså, som det matas på, så börjar man ju fundera, men ursäkta, vad är det här egentligen? Och just det här, du ska vara stolt över ditt ursprung. Du ska vara stolt över att du är asiat. Och jag tänker på hur asiater alltid har avbildats. Och jag funderar på det jag ska vara så stolt över. Jag är jättegärna stolt över det, men jag tycker det är svårt. Och här är då i mejlen där som ni ser på den här dataskärmen som jag försökte att... Jag satt ihop här. Det är ett mejl som Lisa fick i samband med att hon och Tobias Hübinette skrev en debattartikel om just gulinghumor, som vi kallar det för.
Du kommer till Sverige och gnäller på oss svenskar. Du är en otacksam jävel. Du borde sättas på första båt hem till Korea igen. Det är mycket enkelt. Trivs du inte i Sverige kan du åka hem. Mm. Och här så har jag satt ihop ett litet hopplock av de riktiga bilderna. Och det översta till vänster är Björn Skifs. Det var en sketch som visades på, jag tror det var Nöjesmassaken på 80-talet när vi hade fredagsmys. Gånggången heter den, kan du leta upp på YouTube. Sen ser vi den här scenen ur Pippi. Där hon berättar om hur man gör i Kina. Och sen har vi då bråkiga Morberg. Det här var ju inte så länge sedan. Men det är så här han valde att illustrera sin kokbok. På vår Rammel ser vi här nere till vänster i en sång eller ett sketch som handlar om sukiyaki. Och i mitten längst ner ser vi Sean Banan. Det var inte heller allt för länge sedan. Och sen, och det här har blivit kritiserat framförallt från amerikanskt håll, men Snapchat och deras kinesfilter. Så alla kan få vara kineser för en dag. Mm. Och så här kan det gå när man säger ifrån. Och det är väl också därför som det är lite tyst. Från i alla fall vårt håll. Är du dum i huvudet, jävla asiatiska hittebarn? Jävla snöögda koreaner och kineser som tycker hej vilt i dags- och kvällspress. Har annars idén om att asiater är dugligt folk jämfört med araber och N-ordet då. Men ni adopterade hittebarn har en väldig förmåga att ha synpunkter på allt det svenska samhället. Troligen hade ni haft ett bättre liv i till exempel Sydkorea än i Sverige. Kanske. För där finns det knappast en arab eller en hälsningar Anders. Sen åter har jag repriserat det här då, som mejlet som Lisa fick. Och sen, ska vi se, och sen är det då Tobias Hübinettes dörr efter den här debattartikeln. Då fick jag lite påhälsning med lite dagens frukt. Och det är Nordfront-klistermärken som det har satt Nordfront-klistermärken. Adoptivpärlan och lappen. Ja, precis. Så att det där med att säga ifrån och försöka göra sig hörd, det kostar på. Mm. För det är inte vilken politisk debatt som helst. Det är inte som om jag uttalar mig om det fria skolvalet som jag också har massa åsikter om. Utan det här är någonting som slår på ett helt annat plan. Vi låter bilden sväva över oss som ett hot. Mm. Och Araya, du har väl upplevt precis nästan samma sak. Att vi är nästan marinerade i dessa stereotyper. Ja, absolut. Att vi inte ens noterar dem nästan. Ja, förrän vi börjar ifrågasätta. Ja, precis. Ja. Alltså, eftersom jag är intresserad av visuell kultur och så vidare så noterar jag. Men nej, de går förbi och normaliseras. Och, liksom, och det är det som är problem när det gäller stereotyper på... Nu är det ju på östasiater också, men på svarta. Att de på något sätt har blivit naturalistiska i vår läsning. Att de, liksom, det finns inget annat sätt att avbilda svarta eller östasiater på än stereotypen. Det var en skribent, jag tror det var Ulf Stark på Aftonbladet. När det var en av de här stereotypdebatterna så sa han, men hur ska vi, om vi inte avbildar en stereotyp, liksom, hur ska vi då avbilda svarta människor liksom? Och det är då stereotypen har vunnit liksom, när det är den enda bilden som fungerar och det har blivit den naturalistiska liksom, representationen. Får jag bryta in, för då kan jag ha ett jättefärskt exempel på just Lisa som precis då hade släppt sitt seriealbum Palimpsest. Som då även jobbar som illustratör och hon skulle då medverka i ett projekt där man skulle teckna upp lite olika typer av människor. Jag tror det var en typ av sällskapsspel eller liknande. Roliga familjen eller sådär. Och fick tillbaka då ifrån utgivaren att kan du försöka göra asiaterna lite mer asiatiska? Och för Lisa som precis då har gjort ett helt seriealbum om sin egen adoption, om sin resa till Sydkorea och så vidare. Och som säger sydkorean, att bli tillsagd att du försöker göra dina asiater lite mer asiatiska. Stereotypen har vunnit. Precis. Hur ska man reagera då? Hur bemöter man en sån fråga? Alltså jag tänker med stereotyper. Som bildlärare hade jag en sån lektion i samband med just de här diskussionerna kring var går gränsen för vad är satir, vad är karikatyrer och så vidare. Och jag tänker någonstans att tills den dagen som nidbilderna balanseras upp av en nyanserad, realistisk skildring så nej, rita inte sånt.
om man tänker, jag försökte be mina deltagare att teckna upp en vit person. Så här, rita en vit person. Och det ska vara en person som, när du ser den så ska det vara vit du tänker. Inte pojke, inte gammal, ung, inte någonting, inte klass, ingenting sådant. Utan bara vit i första hand. Och nej. Och det är där någonstans i osynligheten som normen blir synlig, tänker jag. Ja, men precis. Alltså, det är ju relation till... Alltså, det är den enda bilden som visas. Så vi tillåts aldrig representeras nyanserat, liksom så komplexa. Och vi kanaliserar dessutom aldrig narrativ genom liksom, icke-vita protagonister. Det leder ju till att man inte kan identifiera sig med de här. Liksom. Och vad jag menar är att man tappar empati. Liksom. Eller man kan man avempatifieras. Eller vad man ska säga. Man går igenom en process där vi liksom till slut tappar empati för icke-vita kroppar. För att vi kan inte identifiera oss. Kulturen ska ju hjälpa oss att liksom så här, sätta oss in i andras positioner, situation. Och liksom förstå andras öden. Och det, jag tror att det har materiella återverkningar till att hur vi sen också sympatiserar eller känner empati när icke-vita svarta kroppar utsätts för våld. När en vakt liksom dunkar en 12-årings huvud i en betonggolv. Liksom, en ensamkommande barn. Eller när en svart afrikansk-svensk busschaufför liksom blir... På väg hem från 13 timmars pass blir utsliten ur bussen och blir misshandlad av vakter och ingen reagerar. Liksom att det, jag tror att det har sådana återverkningar faktiskt. Att liksom, representationsfrågan och den bildfrågan är väldigt, liksom, den kan vara väldigt mycket kött och blod. Man tror oftast att det är, så här, men det är bildvärlden, det är diskursiva och att det kanske inte har så mycket... Att det inte påverkar oss så mycket, men jag tror att det gör det. Mm. Jag tänker nu dåsigt på det här med humanismen, eftersom man ofta får höra det. Just när man pratar om feminism, men jag är inte feminist, jag är humanist. Men humanismen bär ju också på sina problem. Och just det här med att det bygger på en idé om någon slags människan som något väsen. Att det finns något essentiellt, liksom, essentiellt i att vara människa. Men vad är då en människa? Och då innebär det någonstans att då måste vi formulera en norm. Vad är en människa? Och de som då av olika skäl på olika sätt förvägras eller diskvalificerar sig från den mänskligheten, de är inte längre människor och då behöver man inte heller behandla dem på ett humant sätt. Och i det, den metoden, så finns även de här stereotyperna, även om de kanske ter sig som lite harmlösa i ett barnprogram eller vad det nu kan vara. Men det man tänker på just propagandamaskinen innan andra världskriget var ett faktum. Så var det ju just med bildspråket, hur man framställer människor. Jag tänker också att det går hand i hand. Hur avbildar vi människor? Ja, framförallt de amerikanska stereotyperna från den, alltså blackface, och det hade ju det direkt, den direkta funktionen liksom att liksom legitimera rassegregationslagar och liksom, diskriminering, rasdiskriminering. Legislativ och där liksom rassegregeringslagar fick liksom döptes, fick namn efter stereotyper liksom. Men ja. Så det är ett ohyggligt arv som bild och det visuella kulturlivet bär på egentligen? Ja, det är klart det finns ett arv som även finns här. Alltså även om man inte har haft de här den lika utbredd tradition i Sverige så har ju liksom amerikansk kultur har väl sent 1800-tal, 1900-tal har man blivit påverkad och när man talar om jazzen som negermusik och när man talar och använder en ord på olika beskrivningar så har ju funnits länge. Och sen har vi vad fanns innan n-ordet kom in liksom man hade morianen och blåman och allt det har ju funnits i liksom svensk kultur och i den visuella kulturen. Så ja, det är klart det finns även ett ohyggligt visuellt kultur. Hur ska man arbeta när man, som många här, arbetar i en organisation, i en institution? Man ska producera bilder, man ska producera powerpoints, affischer, föreställningar. Hur ska man lyfta frågor om detta? Jag tänker just det här med representation då, både man ska säga pratar vi om film
eller andra där man liksom någonting ska ställas på display, att det handlar ju om representation i alla led, även i rekryteringsfasen. Alltså vilka är det som bidrar till produktionen? För som sagt, jag exempelvis, eller Lisa som i egenskap av just koreaner, alltså just hur vill vi framställas? Jag tror inte att om jag fick i uppdrag att teckna en illustration för någonting som ska ha med Kina att göra, så skulle inte det se ut på det viset, det kan jag garantera. Vad nu chokladdoppat vårgårdari som har med Kina att göra, det vet jag inte. Att du stämmer bort. Ja, men jag tänker det i, väldigt viktig. Ja, i alla led, inte bara framför kameran. Jag tänker på det här som regissören F.E. Brown sa i det här klippet som finns lätt att hitta på YouTube med Matt Damon, som ett utmärkt exempel på både mans och whitesplaining, när han säger, menar på den här vita skådespelaren slash regissören, och menar på att representation är viktig framför kameran men inte bakom. Varpå hon naturligtvis blir fullkomligt perplex och förklarar för honom varför det är viktigt med representationen även bakom kameran. För att det måste skrivas roller vettiga för människor som ser ut på ett visst sätt. Det är levd erfarenhet det handlar om. Och det är en kompetens. Jag håller helt och hållet med. Jag brukar också alltid säga representation och produktion liksom, och det räcker inte med att, nu talar jag om afrikansvenska, och då att vi bara finns med så här reklamfilmer och så, utan det är där makten är. Vi är produktionsmedlen, vem som får bestämma hur berättelsen ska se ut och så vidare. Kunskapsproduktion, vem som får vara sanningssägare och producera det. Och det är det som är svårt. Alltså, vi får representeras lite då och då nu, men vi kan ta ett exempel. Det är en UR-serie som kommer släppas nu i november. Och där som kommer skildra enbart afrikansvenska teman och frågor. Liksom. Och där har man tillsatt en redaktion som det bara är afrikansvenska. Och det kommer bli ett ganska, det kommer bli ett liv nu när den här Du tänker att den väcker uppståndelse för att de inte känner igen stereotyperna? Nej, publiken. Men dels för att hur man rekryterar, och man diskuterar som om det inte har... När man vill rekrytera, och det här mångfaldsbegreppet, jag har lite svårt för det, men man tar in utifrån mångfaldsprincipen, så diskuterar man som om icke-vita inte har kompetens och säger så här, men vi måste gå på kompetens. Jo, men det är det vi gör också liksom. Om man bara gick på kompetens så hade det inte varit så homogent som det ser ut idag på många beslutsfattande positioner i redaktioner och i produktioner. Liksom. Men, så man behöver förbättra rekrytering, och intagningar liksom måste förändras. Och det handlar ju om allt från medie, liksom, tidningar och hus till liksom, konstskolor, museum. Och ha liksom, meningsfulla positioner. Men också höja den här kompetensen på institutionerna om inkludering, delaktighet. För det är inte bara att vi har en kulturafton och så har vi några som, utom europeer som kommer och dansar, för att inte peka ut någonting liksom. Men vi behöver synliggöra normer såklart och ha normkritik. Nu är det ju en debatt om att normkritiken är normen, vilket inte stämmer tycker jag. Men man måste inkludera normkritik på många sätt. Men också se den här kunskapen om liksom rasism, om postkoloniala frågor, inkludering, delaktighet som en kompetens som ska värderas och liksom betalas för också. På samma sätt som liksom jämställdhetsfrågor och jämlikhetsfrågor också. Någonting man ska satsa på, betala och ta in och liksom förbättra och integrera och ska genomsyra hela verksamheten. Precis, det var lite grann vi pratade om på vägen hit. Just det här att om jag söker jobb som lärare och då får frågan, vad kan du förutom liksom din, vad har du mer förutom liksom din utbildning och dina ämnesbehörigheter och så vidare. Och då kan jag ju dra upp en mängd olika saker som jag är bra på, men jag gör detta på fritiden och jag blablabla, vad det nu kan vara. Men skulle jag då säga, ja, och jag tror att också min bakgrund i egenskap av transracialt adopterad kan vara till gagn i mitt yrkesutövande i en skola med många elever från olika delar av världen. Just det här med att prata om språkets vikt till exempel, för det blir framförallt vi adopterare kanske väldigt varse hur vi rasifieras som vita så länge vi inte visar oss.
En sån grej. Men det ses inte som en kompetens. Allt annat jag har tillägnat mig på grund av talanger, vad det kan vara, ja, men jag spelar ukulele. Alltså, det kan ses som någonting som faktiskt kan vara meriterande i ett lönesamtal. Men det faktum att jag har levt hela mitt liv ser ut så här och därmed kan bidra till det normkritiska arbetet, det antirasistiska arbetet på min skola. Nej, då är det kvotering. Då är det rasprofilering. Jag tycker inte att det är inte logiskt. För Leon, han pratade ju även om den mentala koloniseringen. Att det finns ju även ett internaliserat självhat. Bara för att jag är från Iran så behöver det inte betyda att jag kan faktiskt producera bildkonst eller visuell kultur som faktiskt är mångskiktig. Jag kan lika väl gå på dessa stereotyper. Så hur arbetar man liksom inom organisationen? Säg att man har arbetat med representation och man har gjort sitt absolut bästa. Hur lyfter man frågor om gör vi ändå stereotypa bilder? Hur gör man? Hur ska man gå tillväga? Alltså en organisation, hur man lyfter det. Hur man lyfter? Det framförallt synliggöra liksom normerna, vilka, alltså vithetsnorm, lyfta det, diskutera, ha olika liksom samtalsgrupper, gå igenom bilder och konventioner och liksom. Men du började med internaliserade blicken liksom, alltså. För att gå in i det här, för att förklara, W.E.B. Du Bois, eller Du Bois, var en afrikan-amerikansk teoretiker och aktivist som liksom var aktiv under slutet av 1800-talet, beskrev ju det här med double consciousness. Det vill säga att vi som svarta till exempel i vita samhällen kan se oss själva dels med vitas blick liksom, och vad det innebär med stereotyper och så vidare, och en mer realistisk och nyanserad blick med vår. Och man kan ju liksom skifta mellan den där, och vi behöver komma närmare vår egen liksom. Så man behöver såklart diskutera blickteori, betrakta perspektiv och hur vi liksom behöver komma med bättre representation i kulturen, komma närmare den här liksom egna blicken. Och för vår självbefarelse också. Liksom, så att man, det handlar ju om psykisk hälsa att hela tiden. Men diskutera blickteori, betrakta perspektiv tycker jag är bra. Receptionsestetik kallas det också. Liksom. Men att det finns en makt i betraktarskapet. Han pratade ju lite det han använde Medusa lite. Och det är väldigt intressant. Och man kan ju diskutera så här, den vita blicken och Medusa och hur det liksom korrelerar. Ja, jag tänker ju återigen då som transracialt adopterad, och det är ju ett ganska nytt begrepp för väldigt många naturligtvis, och det är väldigt, väldigt provocerande för många har jag också märkt när jag säger transracial. Men vad jag menar med det, det är ju naturligtvis att när du blir adopterad in i en annan, vad ska jag säga, racial miljö, som de flesta av oss som är adopterade till Sverige ifrån Afrika, Sydamerika, ifrån Asien, har ju kommit till vita familjer. Och just det här med internaliserad rasism och den vita blicken, den möter vi ju inte bara ute och i media. Vi möter den ju även hemma i köksbordet. Och naturligtvis av föräldrar med de bästa intentioner. Det måste man ju alltid påpeka i den här diskussionen. Men fortfarande måste det medvetandegöras. Att, alltså, det som vi ser på tv, det är ju det vi lär våra barn. Att det så här samhället ser på dig. Och det var det jag tog med mig. Och det tog väldigt, väldigt lång tid innan jag ens kunde omtala mig själv som just korean. När jag skulle stämma träff med någon på stan så kunde jag vara, jag kommer ha en svart jacka och kanske en röd scarf, eller ja, jag har svart hår. Ja, okej, jag är från Korea. Jag tyckte det kändes jobbigt att ens säga ordet asiat. Jag tycker fortfarande det tar emot. Det hade varit lättare att komma ut som gay antagligen hemma. Det är rätt skumt. Det ska inte vara så. Men där har lärt mig att det är så. Det är internaliserad rasism. Absolut. Jag vill bara säga att det är 10 minuter kvar, så ifall ni faktiskt har några frågor så får ni jättegärna räcka upp handen och ta dem medan dessa två fantastiska människor finns här. Har ni själva medverkat i någon situation där produkten har blivit en stereotyp och ni bara, åh nej, vad gjorde jag nu?
Har jag uppträtt med en lampskärm och med kimono på en sketchkväll? Varför? Varför? För att jag ville leka rolig. Jag och ett gäng andra gick på den här folkhögskolan i 20-årsåldern. Och vi var faktiskt ett gäng som var adopterade. Transracialt adopterade från Indien och Korea framförallt. Och vi fick för oss att vi skulle ha en sjunga We Are The World. Det känns ju sådär idag kan jag säga. Så. Sen annars kan jag väl nämna de här paneldebatterna jag har varit med, eller panelsamtalen på för adoptionsorganisationer. Det har suttit och känt efterhand att det där var inte så bra. Det blev väldigt tydligt, för jag var med för att just utbilda blivande adoptivföräldrar, socionomer som ska jobba med medgivande utredningar och dylikt. Och svarade på väldigt, väldigt påträngande frågor. Jag har ju gått med på det själv såklart. Men detta gjorde jag alltså under ett ganska många antal år. Och när jag sen, alltså det är ju en process det här. Och när jag började problematisera och började formulera de tankarna, alltså började ställa frågor själv där jag inte kunde servera några bra svar, då blev jag plötsligt avtackad med att jag inte längre behövdes. Så att de vill hellre ha unga vuxna. Jag hade blivit för gammal för att vara vuxen adopterad. Och efter det så blev jag väldigt betänksam och funderade på vad var hon var ute efter egentligen. Och det känns väldigt frustrerande idag när jag gett mig in i adoptionsdebatten att möta mitt yngre jag och de saker som jag sa då via just vuxna adoptivföräldrar som säger, jag hörde en adopterad som sa så här, och jag tänker, shit, det var jag. Har du behövt möta ditt yngre jag, Araya? Nej, det har jag inte. Men jag har inte riktigt varit med att producera. Eller jag har varit med och skrivit manus där jag skulle utveckla. Liksom, först ska jag kritisera det. Men sen bjöds jag in för att liksom vara medarbetare. Och då var det en karaktär som liksom behövde utvecklas. Vi behövde fler scener för att just nyansera. Och arbetet pågick och vi fortsatte att liksom diskutera massor med andra scener och de andra karaktärerna. Och jag märkte att den här karaktären utvecklades inte. Och det var en afrikansk-svensk, liksom, nyanländ afrikansk-svensk. Så till slut sa jag att vi har tagit bort den här scenen och de här replikerna och vi måste liksom ha fler scener med den här, annars landar det platt i något onyanserat och det här kommer bli en stereotyp liksom. För det är så mycket sådana ingredienser, även om vi har en helt annan intention. Så jag kan inte stå för den här karaktären liksom. Alls. Men nu blev det att den här filmen är en kortfilm och den här karaktären är ändå inte med, så det blev aldrig någon liksom sån här riktigt ställning. Eller jo, jag tog ställning och sa jag kan inte stå för den. Jag kan inte vara med i det här manuset i princip. Men kanske någon, jag fotade ju också eller gjorde det förut, försökte, men det var ingen svart stereotyp direkt utan en stereotyp av en man liksom, mest ironiskt syfte, så det var ju liksom subversivt. För jag kan tänka mig att det finns kanske en del personer som går härifrån och tänker tillbaka på sånt de har gjort förut och börjar fundera lite grann. Uppfyllde det en stereotyp, den konsten eller den bilden som jag producerade? Och kanske så påbörjar den antingen ett förnekande eller en självrannsakan. Hur ska man liksom i organisationen, för här är det viktigt att vi ger dem lite verktyg, eller oss själva också i denna process. Hur ska man resonera kring det här egentligen? Jag tror framförallt att det handlar om att gå vidare. Att inse att det här är en process. Att vi alla är stöpta i den här formen. Om vi nu går med på det som Lewin sa innan. Att det här är ett samhälle som har ärvt en tradition. Och det är väl jättebra att vi inser det. Då kan vi ju göra någonting åt det. Och jag tänker att se tillbaka både liksom för mig och liksom mitt eget liv. Vad jag pysslade med för bara 10 år sedan. Alltså, jag kan ju gå och må skitdåligt över det, men det är ingen mening med det, utan jag får ju liksom se det för vad det var och dra lärdom av det. Och vad kan jag göra för att inte göra så igen, tänker jag. Och då handlar det väldigt mycket om att lyssna in och liksom lyssna på många olika. Och jag tänker på det som också, nu håller jag på att läsa en bok av Biesta kring lärande kontra utbildning. Och där det står just den där humanismen, faran med humanismen inom just utbildningsväsendet.
men också då att vi blir till. Alltså att vi, han skriver då att det handlar inte om människans som väsen, utan människan blir till, och han säger vi blir till i en värld av pluralitet och skillnad. Och jag tänker på alla som trycker på den här vi gillar olika knappen på Facebook, och det är ju väldigt lätt att göra det, men det måste ju omsättas till praktik också. Gillar vi verkligen olika? Alltså, konfrontera den frågan. Gillar vi verkligen olika? Vad är det för olika vi gillar? Stannar det vid maten? Alltså på riktigt, jag tror att vi måste fundera över det. Alla av oss. Ja, alltså jag tycker rent så här, du kan göra på alla olika sätt förutom på stereotypen. Och det är det som är så problem. Man är så lås vid den. Du kan avbilda eller teckna på alla möjligheter. Det finns en uppsjö olika sätt förutom stereotypen egentligen. Men annars hörs jag. Det låter som jag försvann. Så. Nu hörs du. Prata med folk. Nu träffade jag i förrgår en journalist från KIT som vill skildra den här separatismdebatten. Liksom. Han kände att det var jättejobbigt, hur ska jag göra det och liksom synliggöra vithet. Och då ska jag göra lite av en serie. Liksom. Så han, ja, men det är jättesvårt, tyckte han. Och men han sitter och avbildar. Han tittar verkligen på människor och liksom säger, ja, men gör naturalistiska avbildningar och sen går därifrån om man känner att man behöver öva på. Det är inte så konstigt. Liksom. Alltså, det är bara att titta på människor och liksom teckna. Det är inte så svårt. Jag tror den där mentala barriären är mycket svårare. Så på alla sätt förutom stereotyperna, vare sig när du ska teckna eller välja ut bilder eller vad det är för tema man ska välja eller narrativ eller vad det nu än är, om man är creator, om man är, ja, vad man nu än är. Vad är det för ämne liksom när det gäller böcker och vilka problemformuleringar. Det gör på olika sätt. Och hör dig för, läs på om stereotyper, be mig komma förbi så kan jag föreläsa. Jag kommer gärna upp till mig och Nordmaling och allt här. Ja. För det pedagogiska tillvägagångssättet både för sig själv och andra är väl först bekanta sig med stereotypen egentligen? Ja, alltså att få syn på den. Alltså, återigen, få syn på den. Om ni tänker tillbaka allihopa. När såg ni senast en östasiat på tv? Vad gjorde den personen? Gjorde den någonting som var typiskt östasiatiskt eller var den bara en människa? För att jag vet när jag såg en östasiat senast på tv, och det var väl när jag såg Beijers byggvaror med sumobrottarna. Annars så har det funnits en uppsjö med prostituerade, mordoffer i Beck exempelvis, dylika serier och filmer. Datasnillen, mystiska, känslokalla karatebrudar. Det var väl ungefär det. Ja, lite så här översexualiserade, nördiga, misslyckade snubbar i amerikansk collegefilm. Det var nog ungefär det som jag har sett. Eller så har jag sett asiater som Patrik prata om hur det är att vara asiater. Men den allmänmänskliga upplevelsen, den saknas i dessa karaktärer. Ja, herregud. Ja, och ta in produktionen. Så gör som Riksteatern. Ta in liksom En druva i solen, och den är jättebra. Ja, hörni. Har ni några frågor i publiken? Klart ni har lite frågor. Ingenting ni har funderingar över? Inga frågor alls. Ingenting alls. Transasial. Ja, precis. Jag fattade inte riktigt vad det betydde. Transasial. Nej, transracial. Alltså, transasiat. Nej. Transracial. Jo, vi använder det ordet vi, säger jag, men vi är några stycken som gör det. För att vi vill tydliggöra att det handlar inte om internationell adoption nödvändigtvis. Det är naturligtvis ofta internationell också. Men i USA så finns det grupper, alltså Facebookgrupper, sammanslutningar som heter just TRA, Transracial Adoption. För att i USA så är inte transracial adoption nödvändigtvis internationell. Utan där handlar det mycket om svarta barn som adopteras av vita familjer. Men i Sverige så är ju transracial adoption vanligtvis också förknippad med internationell såklart. Men
om du adopterar, jag kommer ihåg att min mamma och pappa hade några goda vänner som hade adopterat en pojke från Tyskland. Det var inte helt ovanligt tydligen, utan det förekom. Men han ser naturligtvis ut som en majoritetssvensk, han är vit. Det är inte en transracial adoption, det är en internationell adoption. Och jag tänker att i vissa sammanhang måste man skilja på det, för det bär med sig olika, det får olika konsekvenser helt enkelt. Det, mm. Fick du svar på din fråga, Nasteo? Inga fler frågor? Då vill jag tacka så väldigt mycket Araya och Maria. Tack för idag. Ni ska få en liten present också.